Välkommen till Tea Party. Gillar det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket. Andra delen ska vi till hjärtat av Skåne. Man gestikulerar så sätter den igång den här kastellen. Vilket är underbart på många sätt. Ska vi till hjärtat av Skåne, Bosjö kloster. Jag ska spela med Peter som har vunnit KM 10 gånger och Tina som både jobbar i shoppen och bor på banan. Spännande. Alltså hon bor inte i någon bunker, så hon bor ett hus vid golfbanan. Tea Partys tredje road movie tar hand om den del av östkusten som inte hunnit med tidigare. Jag kommer i gott sällskap golfa mig 82 mil i kringelikrokar längs E22an. Och vi som sa att det gick att dra längre. Vi startar med Links i Maglarp där Karl den 12:e landsteg en gång i tiden. Och vi slutar någonstans kring Göta kanal. Resan tas förbi både Sveriges trädgård och solens och vindarnas ö. Och vi kommer ännu en gång bli förvissade om vilken fantastisk golf Sverige har att erbjuda. Det här är E22an. Då har vi kommit till Bosjö kloster. Det är en underbar dag över Ringsjöarna, vi har sett klostret och nu blir det parkbanegolf och stor nostalgi för mig. Jag ska spela med Peter och Tina. Yeah. Duktiga golfare som kan den här banan, eller hur? Ja, det kan vi. Ja, det kan vi. Mm. Vi hoppas. Mm. Jag har ju vitt på mig som en hyllning till Bosjö kloster. Syns ju bra i den. Den här bunkern tror jag. Snart skiter jag också kanske. Den då? Snyggt! Bra birdie, härligt. Två putt birdie börjar han med. Ja. Den är rätt perfekt den där, va? Bra Peter. Liten twirl där också. Mm-hmm. Den är bra. Tack. Oj, mitt upp i solen. Ja, det är fantastiskt. Bra. Tack. Stanna. Ser ni som det rullar på de här grinerna? Men det var gjorde du bra. Så fint. Inte så mycket, men ändå. Då har vi kommit över på andra sidan klubbhusområdet till det som kallas Möllebacken. Hål 5-9 spelas på denna sidan. Börjar med en generös par femma här på 410 meter. Tina. Tack. Åh, slår så lågt nu för tiden. Ja. Yes! Snyggt! Bra, det är fett. Här är kanske mest klassiska platsen på Möllebacken. 8:e hålet. Tuff par tre upp för här. Bölhålet fick jag lära mig av Tina att det kallas här. Man blir så ledsen. Men här såg man ju möllan förr. Nu ser man bara träd överallt.
Ja, den här träffbilden tar vi. Ja. Ja då. Bestämt bra birdie. Snyggt. 4 under. Bra. Tack. Birdiefest på bölhålet är rubriken här. Snyggt. Ovanför hålet på Bosjökloster ska man inte ligga. Nu puttar jag ut dem och kolla. Det var dumt gjort. Krogen här på Bosjökloster drivs av Carl Philip Dreyer. Riktig legendar i området. Driver Blommeröd här, tredje generation. Som är, där de har jakter och hästgård och allt möjligt. Och så har han golfkrogen här, så jag måste in och snacka med honom lite. Roligt, alltså du har så många strängar på din lyra. Och nu driver du golfkrog och har Blommeröd här. Kan du bara berätta om hur du får ihop det här? Ja, helheten. Helheten, ja. Nej, det är inte så svårt. Jag menar, vi ligger mitt i Skåne och jag bor granne med en fantastiskt fin golfbana. Spelar inte så mycket golf själv, men gillar att laga mat. Så då slog vi ihop våra kloka huvuden för, jag tror det är 3 eller 4 år sedan. Och vi då kombinerar med events och middagar inne på Blommeröd. Det kan vara med jakt och fiske eller bara konferens och sen kan man spela golf och snart kanske paddel i hör också. Ja okej, det ska du också in i. Ja, roligt. Hur får man hit en icke-golfare? För det har du lyckats med lite. Hur lyckas man med det? Många är ute efter destinationer idag. Det är liksom, man åker inte bara ner och käkar både det ska gå fort och snabbt eller ska billigt. Folk tar tiden och åker ut för att en naturupplevelse eller se något runt omkring eller bara äta en bra mat. Ja. Vi försöker sätta standarden ganska så högt när det kommer till mat eller lunch. Det är ingen fine dining, men vi lagar liksom allt från grunden och försöker få in mycket vilt och andra lokala råvaror. Alltså, den där vildsvinsburgaren var ju bland det bästa. Och det är lokalt? Det är lokalt. Ja. Det är jagat nere på Julareds slott. Jaha, så det är inte alls långt därifrån. Så vi åker ner där och hämtar om vi inte tar inifrån oss själva. Ja. Så den är det faktiskt ganska många som åker för att käka. Ja, det förstår jag. Men du, jag tänker uppe på Blommeröd, hur mycket, för där är events och sådär, hur mycket golfare har du där som spiller över hit? Hur funkar det då? Nej, men det är, alltså, kommer ett gäng från Malmö som vill köra golf en hel dag med lite lunch. Mm. Och sen så kommer de över och käkar en god middag och stannar över. Kombinationen att man kan faktiskt ta en hel dag med både frukost och lunch och middag och verkligen få liksom sluta hela cirkeln när det kommer just till Bosjökloster och Blommeröd upplevelsen, ja, kan man säga. Ja. Men du får hänga med och titta sen, ska jag visa lokalerna. Ja, vad häftigt. Ja. Du, tack för att jag fick störa dig i lunchrusningen här. Kul att ni kom. Ja, tack så mycket. Bra, Johan. Tack. En linjen. Den är vackert. Ja, kanske inte alltid spelmässigt, men utsiktsmässigt. Ja. Jag återkommer till den frågan sen. Ja då. Ja. Ja. 11 par 5 som böjer vackert ner här, så ligger grinområdet jättevackert där inne. Och Tinas och Peters favorithål, nu även mitt. Ja. Längre. Bra, Egel. Hela vägen i alla fall.
Ja, det, ja. Okej, du får godkänt för den. Ja, det är okej. Bra birdie. Tack. Vi måste outa det nu efter 12 hål, men fan vad fint att slå bollen. Jag måste svära till och med. Oh, vilken fin putt. Men vad fint det rullar alltså. Ja. Bravo. Tack. Men erkänn Tina att du går ner här och tränar. Tina bor ju här uppe i området. Du går ner och tränar här, eller hur? Ja, rätt ofta. Ja, du gör det, eller? Ja, jag menar. Nej, faktiskt inte. Ingenting. Det är inte som jag borde. Spelar ju den här parkbanan i rätt tid nu när rhododendron blommar. Titta. Oh, oh jäkla. Ja. Bra. Otroligt bra putt, snyggt. Sånt släpp. Då ska vi avsluta vår mysiga promenad i parken med 18 hålet, en liten läcker par 4 upp mot klubbhuset. Var det något nytt med dammen där, eller hur? Ja, alltså det är nytt och nytt, men det är 20 år sedan. Ja, men 20 år nytt alltså. Men du har ju slagit, fortsatt slå bollen jättebra, du har inte fått in alltså. Stort tack, otroligt mysig bana med all den här ädelskogen som finns runt banan. Det här är ju en riktig parkbana. Och så är det något man gillar så är det gamla griner som har 11 på stimpen, är helt perfekta och det där det stoppar fint. Det är det roligaste som finns att spela på, eller hur? Det är superkul. Ja, men det här är ju, det här ska ni vara stolta av. Det kommer att vara svårslaget kan jag säga på den här resan. Ja, det är vi stolta. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket, kära ni. Tack.